Nåd och frid. Idag blir det en kort video men med ett mycket viktigt budskap. Det kom till mig när jag satt i Jormala och väntade på Dominic i simskolan. Då tog jag upp min iPad och sen började jag skriva för fullt. Så därför är det kort. Jag hade begränsad tid och jag ville inte heller dra ut på det. Jag tar än en gång upp Guds ord och använder det som det tveeggade svärd det är mot alla falska lärare i kristenheten som står bakom det som kallas kristen sionism. Först lite mjölk innan vi kommer in på fast föda. Jesu Kristi blod som är utgjutet på korset är det enda sättet att få frid med Gud. Det står i Kolosserbrevet 1:19-20. Gud beslöt att låta hela fullheten bo i honom och genom honom försona allt med sig själv. Sedan han skapat frid i kraft av blodet på hans kors. Frid genom honom, både på jorden och i himlen. Här är Jesus Kristus. Kristi offer tvättar bort våra synder. För det finns inget sätt för oss själva att göra det. Uppenbarelseboken 1:4-5. Från Johannes till de sju församlingarna i Asien. Nåd vare med er och frid från honom som är och som var och som kommer. Och från de sju andarna framför hans tron. Och från Jesus Kristus, det trovärdiga vittnet, den förstfödde från de döda och härskaren över jordens kungar. Han som älskar oss och har löst oss från våra synder med sitt blod. Du kan bara få kontakt med Jesus heliga blod genom ärlig och ödmjuk omvändelse och en foglig och eftergiven tro och trohet, alltså en följsamhet till kung Jesus. I Apostlagärningarna 20:20-21 kan vi läsa: jag har inte hållit tillbaka något som kunde vara till nytta för er, utan jag har predikat och undervisat offentligt och i hemmen och vittnat för både judar och greker om omvändelsen till Gud och tron på vår Herre Jesus. Det här var mjölken. Nu åker svärdet upp. Nu är det dags för fast föda. Det är skrämmande att så många evangeliska pastorer inte förstår vad Israel är och inte är, och definitivt inte predika om det. År 930 blev det gammaltestamentliga Israel uppdelat i två kungadömen. Kungariket Israel och kungariket Juda. Men på grund av folkets avgudadyrkan så dömde Gud både Israel och Juda. Och så år 722 före Kristus så erövrade assyrierna kungariket Israel. Då upphörde Israel att existera som ett jordiskt kungarike. Det påstående som många evangeliska pastorer predikar är att istället att det är den hatfyllda krigsmaskinen, den illegala och terroriserande ockupationsmakten i Palestina som är Guds Israel. Att de dessutom utför folkmord, det spelar ingen roll för dessa pastorer. De poserar gärna genom den här framför den här flaggan och predikar att judarna är Guds utvalda folk. Genom att göra detta så hädrar de Jesus och de predikar falska läror för sin församling. Det blir en cancer inom kristenheten som sprider sig därför att människor inte studerar Guds ord.
Och de talar inte om kraften och välsignelserna som är tillgängliga för det verkliga Guds Israel, alltså oss kristna. Galaterbrevet 6, 15-16 igen. Jag har läst det förut. Det har ingen betydelse om man är omskuren eller oomskuren. Det viktiga är att vara en ny skapelse. Frid och barmhärtighet över dem som följer denna regel och över Guds Israel. De här pastorerna som står bakom kristen sionism, de förnekar Gud ära. Gud offrar sin egen son för att vi skulle kunna räddas. De hävdar att det är judar som är Guds utvalda folk och inte de står framför och predikar, församlingen, de kristna. Återigen, ren hädelse och förnekande av ära till Gud. Att vara följare till Jesus Kristus är ett ansvar. Och vi måste bli bedrövade varje gång vi inte kan återspegla Guds karaktär och vara lika vår Herre. Har vi den här medvetna sorgen inom oss så talar mycket om att vi är faktiskt på väg i vår helgelseresa. Vi är förvandlade inombords. Vi är födda till en ny skapelse. Blir man bedrövad i sin själ när man har misslyckats och faller tillbaka i köttets begär kanske, ja, då blir man bedrövad. Så var därför Guds efterföljare som hans älskade barn, för det är det vi blev när vi tog emot hans son som vår frälsare och vår Herre. Efesierbrevet 5:1. Bli därför Guds efterföljare som hans älskade barn och lev i kärlek så som Kristus har älskat oss och utgett sig själv för oss som en offergåva, ett väldoftande offer åt Gud. Och nu när jag läser nästa bibelcitat, då ska ni fundera på Israel, terroriststaten i Mellanöstern, ockupationsmakten i Palestina. Stämmer deras beteende med Guds utvalda folk? De kan vara attackerade av Hamas. Jag säger ingenting om det. Men Romarbrevet 12:17-21. Löna inte ont med ont. Tänk på det som är gott i alla människors ögon. Håll fred med alla människor så långt det är möjligt och beror på er. Hämnas inte, mina älskade, utan ge rum för Guds vrede. Det står ju skrivet, min är hämnden och jag ska utkräva den, säger Herren. Men om din fiende är hungrig så ge honom att äta. Om han är törstig, ge honom att dricka. Gör du det så samlar du glödande kol på hans huvud. Låt dig inte besegras av det onda, utan besegra det onda med det goda. På andra ställen i Bibeln så står det att vi ska be för de onda. Vi ska alltså be för Israel. Men där är det stopp. Resten. Så måste vi fördöma dem. För det är folkmord de genomför. Och det är våld de startar. De bränder de startar överallt. Men vi ska inte hämnas. Sen vill jag faktiskt läsa en hel psalm i Saltaren för er. En psalm av David. Och det är Saltaren 37. Och det handlar just om det onda. Gräm dig inte över det onda. Avundas inte
de som gör orätt. Snart torkar de bort som gräs, vissnar som gröna växter. Lita på Herren och gör det goda. Bo i landet och lev i trofasthet och ha din glädje i Herren. Då ska han ge dig vad ditt hjärta begär. Anförtro din väg åt Herren och lita på honom. Han ska göra det. Han ska låta din rättfärdighet gå fram som ljuset, din rätt som middagssolen. Var stilla inför Herren och vänta på honom. Gräm dig inte över den som har framgång, som gör upp onda planer. Släpp vreden och lämna ilskan. Gräm dig inte, det för bara ont med sig. Det onda ska utrotas, men det som hoppas på Herren ska ärva landet. Ännu en liten tid så finns där ingen gudlös. När du ser på hans plats är han borta. Men de ödmjuka ska ärva landet och njuta stor frid. Den gudlöse smider planer mot den rättfärdige. Han gnisslar tänder mot honom. Men Herren ler åt honom. För han ser att hans stund kommer. De gudlösa drar svärdet och spänner sin båge för att fälla den svage och fattige, för att slakta de som går rätta vägar. Men deras svärd ska gå in i deras eget hjärta och deras bågar ska brista. Bättre det lilla som en rättfärdig har än många gudlösas rikedom. De gudlösas armar ska brytas, men Herren stöder det rättfärdiga. Herren känner de oskyldigas dagar. Deras arvslott består för evigt. De behöver inte skämmas i onda tider. I hungerns dagar blir de mättade. Men de gudlösa ska gå under. Herrens fiender försvinner som änglarnas prakt. De försvinner som rök. Den gudlöse lånar och betalar inte tillbaka. Men den rättfärdige är barmhärtig och generös. Det Herren välsignar ska ärva landet. Men det han förbannar ska utrotas. Med Herren blir en mans steg fasta. Och han gläds över hans väg. Om han faller, ramlar han inte, för Herren håller hans hand. Ung har jag varit, och nu är jag gammal, men aldrig har jag sett en rättfärdig övergiven, eller hans barn tigga om bröd. Han är alltid barmhärtig och lånar ut, för hans barn är till välsignelse. Undvik det onda och gör det goda, så får du bo kvar för evigt. Herren älskar det rätta. Han överger inte sina trogna. Det ska bli bevarade för evigt. Men de gudlösas ättlingar blir utrotade. Det rättfärdiga ska ärva landet och bo där för evigt. Den rättfärdiges mun talar vishet. Hans tunga säger det som är rätt. Han har sin Guds undervisning i sitt hjärta. Hans steg vacklar inte. Den gudlöse spejar på den rättfärdige och söker tillfälle att döda honom. Men Herren utlämnar honom inte i hans hand och låter honom inte bli fälld i rätten. Hoppas på Herren och håll dig på hans väg. Så upphöjer han dig och du får ärva landet. Du ska se hur det gudlösa utrotas. Jag såg en gudlös tyrann. Han bredde ut sig som ett frodigt rotat träd. Men han försvann och nu är han borta. Jag sökte honom men fann honom inte. Betrakta den oskyldige. Se på den ärlige. Det finns en framtid för fridens man.
Men syndarna går alla under. De gudlösas framtid blir avskuren. Det rättfärdigas frälsning kommer från Herren. Han är deras borg i nödens tid. Herren hjälper dem och befriar dem. Han befriar dem från de gudlösa och frälser dem. För de tar sin tillflykt till honom. Psaltaren 37, 1-40. Och det kan ju vara så att det kanske till och med är du som måste leda din pastor till omvändelse. Om man fortsätter att predika om judarna som Guds utvalda folk och fortsätter att flagga med den sataniska staten Israels flagga. Med den här stjärnan som kallas Davids stjärna. Trots att det namnet inte finns i Bibeln så går pastorerna på detta. För mig obegripligt. Vad är då den här stjärnan? Apostlagärningarna 7:43. Ni bar Moloks tält och er gud Refans stjärna. Det är bilder ni har gjort för att tillbe. Men jag ska föra bort er i fångenskap bortom Babylon. Refans stjärna. Här kan vi se att det handlar om avgudadyrkan. Om ni lyssnar på min tidigare video så vet ni att David, han blev förlåten för att han hade sexuellt umgänge med Bathsheba och dödade hennes man. Men han förlät inte när israelerna dyrkade andra gudar. Då utvisade han, lät om de bli ockuperade av assyrierna. Och juda, några år senare, av babylonierna. Refans stjärna, Refan, ja. Även om manuskripten varierar mellan detta ord och Raifan, Rempam, Rompam, Rempa, Rempam, Rompa. Så är Refa en stjärngud som dyrkades av de avgudadyrkande forntida israeliterna enligt Apostlagärningarna 7:43. Och Apostlagärningarna 7:43 i sin tur är ett citat från LXX i Amos 5:26. Ni bar Sikut, er kung, och Kijun, er Guds stjärna, era gudabilder som ni gjort åt er. Det motsvarande hebreiska namnet är Kyvn, av masoreterna uttryckt som Kijun. Med det namnet så avses förmodligen det babylonska namnet för Saturnus. Man har trott att de alexandriska översättningarna av LXX, LXX var alltså översättningen av det gamla testamentet, använde en egyptisk term för Saturnus, men inget egyptiskt ord som liknar den här grekiska termen är känt. Du har till ditt förfogande Guds ord. Och Guds ord, när du tar fram det och visar din pastor, är skarpare än ett tveeggat svärd. Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tveeggat svärd och genomtränger tills det skiljer själ och ande, led och märg. Och det dömer över hjärtats uppsåt och tankar. Inget skapat är dolt för honom, utan allt ligger naket och blottat för hans ögon. Och inför honom måste vi stå till svars. Hebreerbrevet 4:12-13. Kanske är det så att din pastor behöver bättre underlag att studera Bibeln nu ifrån. Jag vet inte.
Men förmodligen så handlar det om att han har gått på en falsk lära som dispensationalism eller något annat. Men än en gång. Du har svärdet. Använd det. Nåd och frid.